Hej kära bloggläsare och YouTube-tittare. Idag så vaknade jag upp och jag blev inte överlycklig direkt över att en av nyheterna som gick ut på väldigt många nyhetssajter idag var att att det pågår en rättstvist mellan byn som jag bor i, Klutmark, och Skellefteå kommun. Och naturligtvis är det den rättstvisten som är anledningen till att så många har magsjuka. Eller ja, det är alltså det som framgår i artikeln, att eftersom att vi som bor här i byn och som påverkas av en vattentäkt, eftersom att vi då vill bestrida det lite grann eftersom att det innebär ganska många förändringar, och så är det naturligtvis jättesynd om Skellefteå kommun, och framförallt så är det jättesynd om alla medborgare som nu har smittats av magsjuka bara därför att vi bestrider detta. Nu är det bara en sak så här. Nummer ett så är det så att vi har i princip överklagat så mycket som vi kan. Nu är det faktiskt inte så mycket vi som överklagar. Nu är det faktiskt andra sidan utav älven som överklagar. En annan sak är att jag kan känna så här att varför tillåts Skellefteå kommun och tekniska kontoret, som är stora myndigheter, varför tillåts de att ta på sig en offerrock och säga det är så synd om oss och vi har gjort allt vad vi kan? De har inte installerat UV-filter, men likförbannat så är det naturligtvis inte deras problem att liksom det har blivit förorenat, utan det är ju för att de inte fick byta som det är mycket problem just nu. Absolut, att sen det är ett vattenverk som de har hand om inne i stan, det gör ingen skillnad, utan plötsligt så är det absolut inte tekniska kontoret eller Skellefteå kommuns fel, utan istället så är det några invånare i en liten by, och ve dem som gör någonting mot kommunen.